Har du behov av att notera närvaron i Zoom? Jag ska strax visa dig tre olika sätt att göra det på. Men först, fundera lite på om det kanske inte vore ännu bättre för dig att koppla en aktivitet i lärplattformen till seminariet. En möjlighet är att ha en kort reflektionsuppgift och så kanske ge de sista 10 minuterna av seminarietiden till studenterna att göra uppgiften. Och så ställer du in den här uppgiften så att du bara bedömer den med färdig, inte färdig. Så får du en väldigt tydlig översikt när du tittar i omdömen. En instruktion till studenter skulle kunna se ut till exempel så här. Men om du vill göra det på Zoom då? Allra enklast är att bara göra en skärmdump av deltagarlistan. Plocka fram din deltagarlista. Och sen är det lite olika på olika datorer, men om du har Windows så kan du hålla nere Shift och fönster och så trycka på bokstaven S. Och sen ritar du en ram runt det som du vill ha med i deltagarlistan. Då sparas det i datorns minne. Och sen kan du öppna till exempel ett Word-dokument och välja att klistra in det som du nyss kopierade. Om du har många studenter så får du ju naturligtvis scrolla i deltagarlistan och upprepa det här så länge som det behövs. Ibland kan det vara lite problem med att studenterna inte heter sina riktiga namn. Och då är det bättre att använda chatten än att använda deltagarlistan. Så stäng deltagarlistan och öppna chatten. Och så ber du studenterna att de ska skriva sina riktiga namn i chatten för närvarokontroll. När alla har skrivit kan du klicka på de tre prickarna ovanför chatten och välja att du vill spara chatten. Då får du den som en textfil på din dator och du kan välja här att du vill visa den i mappen och ladda hem textfilen med en gång. Behöver du hitta den senare så finns den i samma mapp som dina inspelade Zoom-möten sparas i. Det tredje sättet är att använda en omröstning. Det är lite mera jobb, men i gengäld kan du faktiskt få en lista i Excel. Och då gör du så här att du klickar där det står omröstningar quiz. Och så väljer du att du vill göra en ny omröstning. Och här är det väldigt klokt att skriva exakt vad det här gäller. Du kommer att fatta det lite senare. Du kommer att få en exempelfråga och det är bara att ändra den till den typen av fråga du vill ha. Klicka på pennan och så väljer du att du vill ha en kortsvarsfråga och skriver in en uppmaning att man ska skriva sitt namn. När du är klar så klickar du på Save och sen klickar du på Starta. Och då är den igång och kommer att poppa upp hos dina studenter och de kan skriva sitt namn. När du ser att alla har svarat eller har försäkrat dig om att alla har fått lov att svara så väljer du att avsluta. Och här vill du ju då inte dela resultatet utan det du vill är att spara resultatet till din dator. Då klickar du på de tre prickarna och väljer att du vill ladda ner resultatet. Det blir en så kallad CSV-fil som du får till din dator. De går att öppna i Excel. Det är lite komplicerat första gången man ska göra det. Men jag har en annan film som visar dig hur man gör just den saken. Så det är bara att spara den. Och när du har sparat så kan du bara stänga den här rutan. Alla svar från omröstningar sparas på Zoom-portalen och därför tycker jag att du ska radera omröstningen när du har hämtat hem svaren, för det finns ingen anledning att svaren ska ligga kvar där. Så du loggar alltså in på Zoom-portalen och sen går du till Surveys och här ser du varför det var så viktigt att döpa den, för nu är det ju helt klart vilken undersökning det är jag är intresserad av. Här går det faktiskt också att gå in och titta på och ladda ner svaren. Men eftersom jag redan har laddat ner dem så är det bara att klicka på de tre prickarna och välja Delete. Och även välja att alla svaren ska raderas. Och då ligger inte de kvar och skvalpar.